Ja, ja, ja. Välkomna då, det är min goddag. Ritz är här, programmet som aldrig står still. Varför vet vi inte riktigt, ja, ja. Europe har gjort en ny video. Och i Ritz blir det nu svensk tv-premiär för den. Vi har ett reportage från USA-turnén. Följ med Europe i omklädningsrummet, ja. Och dessutom är Ritz som enda tv-program i världen är när Joey Tempest får en tårta på sin 25-årsdag. Ja, ja. Ritz i Amerika. Vi är på Sunset Boulevard i Los Angeles, mitt i nöjeskvarteren. Och vi har tagit oss till världens största skivaffär. Keep on walking that road and I follow. Det är inte vilka grupper som helst som keep får ha sitt affischnamn på utsidan. Europe finns här nu. Det är bara ABBA som har varit här tidigare. And if a mirror should break, it's easy to take. Well, I'm not superstitious, no. Ritz träffar Europe i Newport Beach utanför Los Angeles. Sommarens turné i USA tillsammans med Def Leppard har gått helt enligt planerna. 27 konserter och en publiksiffra på drygt 500 000. Den nya hitten Superstitious vandrar bra på listorna. Men nu laddar man för den kommande världsturnén. USA-giggen ser man som ett realistiskt genrep. Nu väntar Indien i november, sen blir det Australien och Japan. I vår ska det bli Europa och sen så vill grabbarna tillbaka hit till USA. Minst ett år ska man turnera. Det är nu det gäller. Vi ska spela i Europa också, men jag tror vi föredrar att turnera här. Man heter en rocktradition i hela landet. Liksom. Alla frågar när du med ett band och vad heter bandet ni spelar med och var spelar ni. Även folk i mina föräldrars ålder kommer fram på gatan. Och det är skoj. Det har inte gått åt huvudet det här att bli rockstjärnor i Amerika. Jag vet inte. Någonstans är vi rockstjärnor, men jag tror inte någon av oss har det som anlag att bli stora på oss direkt. Jag tror inte det är fint. Det måste vi göra som början. Okej, vi är faktiskt väldigt stora på oss allihopa. Och vi tycker att det är rätt pinsamt att snacka med ett jävla tv-crew här. Alltså. Kan vi lägga ner det? Responsen på de nya låtarna blir bättre och bättre för varje kväll. Ja, framförallt Superstitious då, som är släppt som singel. De andra är ju inte släppt som singel. Det var nervöst precis efter vi kom av förra turnén, Final Countdown-turnén. Då, så var lite nervöst ett tag för att börja skriva nya låtar och sådär. Men det lossnade efter ett tag. Hem till morsan och farsan sätter ihop demorna igen som den vanliga proceduren. Sen, det går det till när du skriver? Det var det alltså. Hur går det till när du skriver? På gitarr eller keyboard. Jag jobbar lite varje dag. Så bygger man på bra idéer och sådär. Det är som att måla kanske. Har du fler hits i bakfickan? Måla? Ja. Nej, inte nu. Jag är helt utskriven nu alltså, till den här plattan. Det har varit ju 12 låtar. Då. Bitar av drömmen har väl kanske gått i uppfyllelse. Vi har ju liksom fått... man ställer ju hela tiden kravet. Man skjuter ju kravet framför sig hela tiden. Har du ändrat dina vanor på något sätt? Ja, nu flinar jag att jag bara en gång om dagen. Vad gör du med alla pengar som du tjänar då? Ja, jag köper sallad. Nej, det gör jag inte. Jag vet faktiskt inte. När man är på turné då hinner man inte göra av med några pengar heller. För att då är det ju bara... Då spelar man ju bara och... Ja. Så att man hinner ju liksom aldrig göra av med några pengar när man är på turné. Men det här är ett liv du rekommenderar. Köp en gitarr så kan det gå så här bra alltså. Ja, det kan ju. Eller trumpinnar alltså. Satsar man inte så vinner man ingenting heller. Svart måste det vara. Svart strump måste det vara. Alltså. Det går inte med det. Jag provade att spela med vit en gång i sprack. Glömde låtordningen totalt. Nej, men det är som jag känner helt enkelt. Speciellt nu när vi kör. Är det någon som bestämmer vad ni ska på er? Nej, det har aldrig varit. Man vill att det ska se schysst ut på scenen. Och så. Men ändå ska det vara lite spontant tycker jag. Speciellt nu på en sommarturné så här, det är väl mer spontant. Vad säger du?
Det är någonting som fattas här. Det är så på med de här fake bootsen här, ganska intressant. Rock'n'roll pucken här alltså. Man tror att det är boots, fast det är i själva verket inte. Det är i själva verket vanliga skor. Nu är brannan lite korta, men det får ju fan gå. Färdig för arbete nu? Japp, ja. Bara den här som fattas. Indian, du var säkert lite indianpil i Colorado. Upp och ner. Det här är bra lok. Bälte, sen är man klar. Så gott som. Alltså, jag ska tänka köra kavaj också kanske. Max, kan du skicka min svarta kavaj? Yeah, I'm anxious to hear. I've heard all about it. Så här blir det helt enkelt. Men vi närmar oss den kompletta utrustningen som man måste ha. Snabbkurs i... Ja, rockhälsa. Det här är väl mera som jag har på den här turnén. Det blir väl lite mer på... Till världsnivå får vi väl... Kommer vi jobba fram lite mer grejer kanske. Jobba med någon som designar kläder och sådär. Nu är det mera hoplock. Ja, då kör vi då. It sounds like fun to me. Okay, you might have heard this one. It's from my new album, the first single. This one is called Superstitions. Keep on walking that road and I follow. Keep on coming.